Altså, jeg har et kort som klokker til meg nå. Ja, vi er med. Ja, vi holder på å finne dette her. Det tar aldri slutet nesten, altså. Det er derfor vi ikke kom med deg, for vi hittet eget system. Ja, det gjør du. Ah, ja. Jeg trodde at ni grevde rundt på det. Åh, jævla mamma, slem kom for ingenstans. Åh, hjelp din mamma. Åh, squish, squish, squish. Lette. Åh, opp deg! Ni, opp, opp! Hva har jeg fikk det efter det nu? Fladdermus. Ja, men hjelp. Fikk han på seg. Mykje fladdermus. Hittar du noe vettigt der då? Kom upp. Yay! Kom ner hit! Hæ? Slime, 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 ja, men hoppa slime, slime, bort slime, slime. Da! Oho, en hit point! Du hade en hit point! Jäda, du är en lycklig jävel du! Nej. Kom med här, här är sket djupt. Ja, men jag är på väg ner där. Jag ska bara kolla om det är något här. Är det ordet för slem eller duktar maskerna? Vad är det man bygger en... Nej, jag måste bygga Iron Chain också. Fan. Jag bygger en liten... Nej. Lyser, ja. Jep, jep. Oh, vad gjorde du så för? Varför gjorde du så till mig? Jag laddade flax. Ta den. Kladdade jävel. Så, vad gör du där? Är det. Nej då. Hjälp mig. Nå er det jo vårt alt kult, som jeg ser. Røy, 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 røy. Jeg tykte jeg så kult her nede også. Det gjorde jeg. Ja, det er altså helt sjukt avkopplet med det spillet. Oi, jeg fikk gel. Hård gel. Var det det, Viggo? Ja. Sweet. Jeg trodde det var fuck, eller? Du, jag har anime här hår och de bestrider tyngdlagen. En guld är det ju. En iron. Hur mycket pengar har jag? Jävlar, jag har 3 guld. Fusk. Ja. Så blir det när man tar någon bra väg. Det är en ihålighet här nere också. Ni närmar er mig nu, ni är bara 800 meter. Filip, ja. Då är det ihållighet där nere. Du! Ah. You made a funny. Det kliar i min näsa. Och det är en studsande... Akta Viggo för vattnet. Och hjälp, det kommer ner mot mig. Och hjälp, det brinner va? Jag tänkte så att du har dom. Så fick jag fade into darkness. Oh, hjärta! Nej, så mycket har du. Är det min tur, tro? Ja, det är fan. Ett till hjärta. Viggo, ett till hjärta. Nice. Nervöst. Jag trodde att vänner och er som kommer när man fladdrar hus. Tack för den komplimangen. Ja, så taskar jag ner borta alltså. It's a little left. Ja, men du är programledaren. Ja, så det är sån här tradition. Ja. Rule number one, always be taskig mot en programledare. Ja, och jag är den som gör narr och Stefan är den som står vid trömmarna och åker.
Fast det var Seba som gjort skämt om du har kotorsat. Ah. Vi har deltidsarbete. Vi kör i skift. Jaha. Vi har ju dig som klient så. Där ska vi se om vi kan komma bort mot det där skelettet där borta. Två skelett. Det här verkligen låter som inte ni vill ha den där hoxen alltså. Jo, men vi tar svamp. Nej, ni är så dumma så jag vet inte om... Svamp, Felix. Jaha. Nice. Det är bra att ha svamp. Är det en sån där svampstad eller typ? Glow ja. Mushrooms! Okay. Det är väl något här borta också. Guld! Tidigt för att börja hacka dig uppåt. Akta bak, Viggo! Skelett. Oh, där kom den! Tar du den eller? Ja då. Uff, det var nervöst hackområde där. Ska vi se. Japp. Det är inte mycket lik här dock. Nej! Och darkness på det. Vi ah, nu det blir det mycket. Hittat mer, massor med pilar tror jag också till honom. Bra. Åh, hopp. Akta dig då. Men det var nog själva fan. Demonite. Lyckades du plocka upp Demoniten förr i sån? Ja. Mask. Vänster om. Det verkar som att det är ofta nära massor med material där. Någonting för livet eller? Vad sa du? Behöver du liv? Ja, men 16 sekunder. Okej. Okay. Spammar du på också istället på det? Japp. Alltså kolla hur mycket... Alltså... Det är guld där nere också. Har du inte varit så varje gång vi hittat? Ja. I H2O. Men det var nog själva! Sluta skrämmas! Jävla är det mycket det vet uppsida ser? Oh, nej det var inget. Så det jag såg er men det var ett skelett som hoppade. Tack. Du vet, det finns en markör som visar långt. Ja men ni var till rätt håll men jag såg inte avståndet. Ska vi se, 4 Demonite hår till. Vad guld! Sweet! Där ser du där Jocke! Vi har hittat guldet! Jag har ingen aning om vad det kan vara för på luft nu Viggo. Guldet blev till sand. Guldet blev till sand. Akta Viggo, kom hit! Mother slime. De, ja men de kan inte simma. Ah. Eller det är just de kan. Ja de kan inte sjunka. Okej, okay, gräv åt höger. Gräv sidan! Ja. Yeah. Oh, mer Demonite. Hopp! Nurse! Nurse är såhär, igen. Vadå, en till? Vi behöver inte fler! Vi har redan en! Tjej, hon kan flytta in hos mig. Det är väl långt. Du har en skäggig man med dynamit. In your face! Han är inte riktigt min thing om jag säger så. Silvercoin? Silvercoin? Vad ska vi här tror du? Jag har chansar på att vi kan gräva oss ner. Och så är vi lufthål. Ja. Höger! Ja det är... Ja vi kan ta ner. Luft! Pup. Akta nu, Viggo. Oh, här är ju blåa kristaller.
Sweet. Og Demonite også. Det blir ikke vatten i Viggo. Ja! Ingen har dødt av lite vatten. Det var inget. Yeah. Ta Demonite-åren. Den er bare 600 meter bort. Ja, du ser, vi gillar dig ändå. Nej, det gör ni inte alls, ni är dumma mot mig. YouTube vill ha omröstning. Vem mobbas mest? Skriv namnet på den som mobbas mest. Jag vill gärna mer av frågan, vad spelar det för roll? Jag vet inte, jag vill bara ha lite omskjutslighet från YouTube. Feedback från Kalavahu-nationen. Ja, precis. Alla vi som krossar Viggo klappar nu, kross. Say what? Yes. Var flöt han ifrån? Jäveln! Jag måste tillbaka till mitt plottsystem. Nej, vänta det nu, för nu är vi på väg. Ni vill bara stjäla mina pengar. Ja. So? Du får ju vår underbara närhet. Yay. You put boom boom into my door. Jag blockar av lite så vattnet sjunker. Oh, guldfisk. Åh. Det har varit roligt med kistor nu tycker jag. Jag försöker inte kistor ut efter för att hitta några roliga sådana typ. Den där homing-grejen. Det finns ett item i spelet som man återvänder till huset eller spawnpunkten. Den är schysst. Den är sjukt schysst, men... Oh, jag hittade ett svampstad. Nej. Jo. Nej, vi gör så här. Kommer vi. Vi gräver oss ner här uppe. Det är lite vettigare. Dö. Nej. Silvercoin. Och... Och guld här uppe. Extremt långsamt så där ställe hackas igenom där, men... Hoppas man ska åt hög vänster. Ha! In your face! I ditt face. Snook, jävel. That's what he said. Ja, mer i ditt face, tror jag. Ja. In my face, snook, jävel. Snook, pang! Vänta nu. Boom! Mr. Cool. Han är inte snoken då, smyck så. Ja. Fast det kanske inte var det ni pratade om. Nej. Oh really? Är det någon mer här? Nej. Alltså nu glömde jag mig att det var bara enformigt. Det verkar som att det bubblar där nere med en bläckfisk. Nu försöker vi ta oss till det, får vi inte springa härifrån till. Jag har rör mig så mycket just nu. Nej, men massa... Jag jagade av en armé av, vet du, fladdermusjävlar nu. Ja, men spring åt höger då. Ja, men jag kan inte springa åt höger för det är ett stort fall. Ja, men följ det fallet då. Det var ingen stor svampstad där, men... Oh, shit, vad är det då? Och ljuset i tunneln! Oh, är det Philips ljus? Nej. Nej. Okej. Ser du det? Jag står med tårna på kanten mot en massa pirajer och massa vatten utan luft. Läskigt. Läskigt. Läskigt, ja. Jag ska kolla hårdiskutrymmet kanske. Kristaller där uppe. Vi får snart sluta nu. Ja, så och spela in i alla fall. Det var värst. Vi har 12 gig kvar. Vi har inte sett varandra så mycket i avsnittet. Vi har mest sprungit runt på en av dem. Försvann. Nu har ni som försvann, försök inte nu. Och se hur produktivt det blev.
Ja, jag har hittat massor med bra saker där. Alltså jag vill hitta en kista men jag hittar ingen. Ja, vi gör så här. Jag säger att jag letar efter en kista här. Gott folk, jag slutar klippet här. Yay! Så, ni får allihopa en bra dag, ni som har tittat. Ni som inte har tittat kan äta snod. Ah. Hejdå! Hejdå!